kanske. Därför att i Sverige så är det synen att alla är trafficking-offer. Vi har en väldigt känd film om en prostituerad tjej som kommer från östländerna i Europa som heter Lilia Forever. Och hon har fått sätta hela standarden för hur sexarbete går till. Continent, 36 cities are gathering today to protest this murder. Sex workers are fed up with being treated like children, being victims of violence, and with the complicit agreement of government and some part of feminist movement who actually support the kind of law that put us in danger. Decriminalize now! Stigma kills! Decriminalize now! Two women have been murdered this week in prostitution. One in Sweden and one in Turkey. Today there is a protest outside the Swedish embassy calling for an end to the Nordic model, which criminalizes clients and decriminalizes people selling sex. Decriminalize now! Stigma kills! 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 Började med att jag hade sålt sex i 2 veckor. Jag hade träffat 5 kunder. Jag tyckte att det var väldigt spännande och berättade för min kusin om vad jag hade hittat på.
Och min kusin var självklart väldigt orolig och skulle rädda mig. Så att hon ringde helt enkelt socialtjänsten och pappan till mina barn. Så att socialtjänsten var jätteoroliga. Jag kan inte ta hand om mig själv, så hur ska jag kunna ta hand om barnen? Det är så synen funkar i Sverige. Så de omhändertog barnen. Och jag tyckte att det här kan ju inte stämma. Så jag googlade runt på nätet om prostitution, om föräldraskap. Och hamnade på Petra Östergrens hemsida. En känd debattör om prostitution i Sverige. Och hon skickade mig vidare till Pia Jakobsson som då grundade sexarbetarorganisationen i Sverige, Rose Alliance. Och det var väl första gången som jag mötte någon som faktiskt inte försökte rädda mig, som inte var fördomsfull, som kunde tåla att jag hade sålt sex och att det inte var så att jag mådde dåligt utav det, att jag inte hade gjort det på ett skadligt sätt. Och jag insåg att jag kunde kämpa för mina rättigheter, att få tillbaka mina barn, och jag har kunnat behålla en slags stolthet i att jag har varit prostituerad, men jag är fortfarande värdefull som människa. Det är lätt att tappa bort det i stigmatiseringen. Det största problemet är ju stigmatiseringen. Det är det som orsakar våldet. Svenska feministdebattörer älskar att säga att vi ska flytta fokus från säljarna till köparna. Och jag är delvis med på det. Jag tycker att visst, vi kan byta fokus och lägga mer fokus på säljarna. Men det som vi behöver göra är ju att lära människor att behandla kvinnor väl. Även prostituerade människor eller sexarbetare har rätt till att bli behandlade med respekt. Och att en sexarbetares nej är lika mycket värt som en annan kvinnas. Och nu har jag glömt bort frågan. Varför, vad som är viktigast att ta upp frågan? Ja, precis. Så att förhindra våldet mot sexarbetare gör du ju inte genom att förbjuda kunderna från att köpa sex, utan genom att lära människor hur man ska behandla andra människor. Därför att i Sverige så är det synen att alla är trafficking-offer. Vi har en väldigt känd film om en prostituerad tjej som kommer från östländerna i Europa som heter Lilia Forever. Och hon har fått sätta hela standarden för hur sexarbete går till i Sverige. Och hon blir våldtagen dagarna ända. Hon har en hallick, hon blir inlåst i en lägenhet. Hon tar livet av sig i slutet av filmen. Och det är så alla svenskar ser på prostitution, och det är självklart att man vill rädda alla kvinnor ifrån det. Så att, den här, att det skulle finnas ett frivilligt val att bli våldtagen hela dagarna, det finns ju inte. Svenska kunder bryr sig inte så mycket om sexköpslagen, för att de tror risken att åka fast är inte så rätt stor, och dessutom är det bara böter för det mesta om du åker fast. Jag vänder mig faktiskt oftast till, jag låter dem först tala om för mig vad de har för ingångsvinkel, och sen undviker jag dem som har en vinkel som jag tycker inte representativ för min syn på sexarbete. Men däremot så möter jag socialarbetare, jurister. Jag har varit i rättegång flera gånger för att få tillbaka mina barn, eftersom att de svenska staten omhändertog mina barn på grund av att jag sålde sex. Och där är det ju en väldigt bestämd uppfattning om vad jag är för person och vad för liv jag lever och hur jag mår och vad jag är kapabel till. Och det är väldigt svårt att debattera med dem, för att de är ju experterna. Tycker de själva i alla fall. Många gånger när man pratar om att det jag tycker är viktigast är att människor som jobbar med sex ska bli accepterade och ha en självklar plats i samhället som alla andra.
så är det många som säger att men en prostituerad kommer aldrig någonsin bli respekterad i samhället. Men det var inte så länge sedan man sa samma sak om kvinnor som har barn utanför äktenskapet, om homosexuella, om transsexuella, i princip alla människor som var utanför den här lilla, lilla ramen som är okej. Och jag tror att skulle alla anstränga sig för att sätta upp den här, att förhindra diskriminering som vi har gjort med andra marginaliserade grupper, så kommer det gå väldigt fort. Det har gått väldigt fort för andra grupper, och det tror jag på. One of the reasons we are the first victims of murders and violence is because we are seen as less worthy than other human beings. We are angry at laws all over the world which are criminalizing sex workers directly or indirectly.